Hej och välkomna till vår informationsfilm om barn- och fritidsprogrammet. Katarina Ljunggren Nilsson heter jag och är lärare här på BF. Jag heter Albin och är elev. Jag heter Josefin, vi är också elev. Jag heter Meja. Jag heter Simon. Jag heter Amoyon och jag går sista året på barn- och fritidsprogrammet. Ja, vi har alltså BF 18 här omkring oss och BF-nallen också förstås. Ni är ju de som går tredje året och vet mest egentligen, så det är därför jag har valt ut er. Går man barn- och fritidsprogrammet så har man 17 veckors APL och nu ska ni gå ut på måndag, så att det här är er sista vecka. Det mesta egentligen på programmet handlar om pedagogik och vår inriktning heter ju också pedagogiskt och socialt arbete. Ganska teoretiska lektioner, teoretiskt yrkesprogram, men vi gör ganska mycket praktiska saker också. Det kan man ju se här på allt material som ni har skapat och haft med er ut på er APL. APL heter arbetsplatsförlagt lärande, eller betyder arbetsplatsförlagt lärande. Man kan säga praktik också. Man tänker så här att ni ska berätta lite mer om det sen. Men de flesta som går ut det här programmet jobbar som barnskötare, elevassistent, personlig assistent, på daglig verksamhet, arbetsanledare eller boendestödjare, eller, kan man säga. Så att ni får 5 olika yrken. Ja, jag lämnar över till Albin. Jag heter då Albin då och jag är också aktiv i elevkåren här på skolan, vilket betyder att jag hjälper till att göra olika evenemang som till exempel insparken, andra roliga lekar vi gör här på skolan, och kan också försöka få sponsorer till skolan som görs. Om ni då är med i kåren kan ni få en typ 20% rabattkod på Subway när ni äter där. Mm. Och kåren sysslar ju med mycket annat också. Vi gör till exempel skolmerch, har rektors hearing. Kampen får vi inte glömma. Spirit Week. Ja. Just det. Det är en stor verksamhet. Mm. Ja, och jag tänkte berätta lite om vår praktik. Vi har ju som sagt 17 veckors praktik på alla de här 3 åren. Och i ettan så börjar man med 3 veckors praktik. Och då är man på förskola. Och jag tyckte det var superkul och supermysigt. Och där så skapade jag lite material. Bland annat de här spökena. Och de använder man som en flanosaga. Och berättar en saga. Samtidigt som man använder de här spökena och lägger fram. Och vi skapar ju mycket material. Och det tycker jag är superkul. Att allt bara inte är teoretiskt utan det är mycket praktiskt också. Mm. Jag har också skapat. Vi jobbar på min praktik jobbar vi med figurer. Så det här att skapa trianglar och stjärnor och cirklar. Så att de fick öva på former och sådär. Mm. Men du kan väl berätta lite grann om naturguidning och digitalt skapande också, som är lite speciellt. Ja. Vi har ju mera teoretiska kurser än matte, om vi säger så. Till exempel så har vi naturguidning och då lagar vi mat ute i skogen och spenderar även natten där 2 gånger. En gång i 2:an och en gång i 3:an. Det var väldigt sammanhållande för klassen och en bra erfarenhet. Sen har vi kul också. Ja, framförallt kul. Så får jag andra roliga till också. Som att plocka svamp och kolla på fjärilar. Just det. Mm. Dags- och kvällshajkar också. Ja. Mm. Och sen har vi också kurser som heter digitalt skapande och pedagogiskt arbete? Nej. Pedagogiskt ledarskap menar du? Min kurs, har du glömt den? Nej, vad heter den som vi hade i ettan? Aha. Människor och miljöer. Skapande verksamhet. Och sen har vi också en kurs som heter skapande verksamhet. Och det är, då jobbar vi mycket med skapande. Hur man kan använda skapande verksamhet ute på förskolor och skolor och arbetsplatser. Simon, du kan berätta lite grann om din praktik. Ja, för att i 2:an då är vi en till praktik på en förskola. Och det var jätteroligt. För att då lär man sig jättemycket. Och man får också nya kreativa idéer man kan göra. Mm. Så den här spindeln har jag skapat på min praktik. Mm. Så då var vi ute på hösten. Och då plockade barnen kastanjer. Så gick vi tillbaka med dem.
vad säger sådana här piprensare. Och bäst små svindlar om. Färgglott. Ja, Hammarjon, vad gör ni mer i trean som är oerhört viktigt för att få en yrkesexamen? Mm. Sista året på barn- och fritidsprogrammet har man en kurs som heter gymnasiearbete. För att kunna ta examen behöver man göra en gymnasiearbete och det innehåller 100 poäng. Mm. Och mitt gymnasiearbete handlar om segregation och integration som jag ska arbeta med en sprintklass här på Katedralskolan. Mm. Spännande. Ja. Jättebra. Det samarbete här på skolan också. Ja. Ja. Ja, tycker ni att vi har glömt något viktigt? Jo, en sak. Ja. Det är att vi också har föreningar här på skolan. Mm. Så vi har en idrottsförening, sötsporter, en teförening. Så har vi en kristeförening också. Mm. Så vi har en dansförening. Playground, ja. Är det några fler föreningar? Ja, det finns så många som heter. Pegasan och Artisan Mitch, jag glömde det där. Ja. Kan du åka dit för? Manskören. Ja. Och damkören. Ni kanske undrar också varför vi står och hänger vid den här gula stolen. Ja, vi undrar ju inte det, men ni som tittar kanske undrar. Och den här jättenallen. Det här är från yrkes-SM april 2018 på IFU Arena där vi hade en gigantisk yta och hade prova på aktiviteter för hela Sverige kan man säga. Ja, vill ni veta mer så följ oss gärna på Insta Barn och fritid Katedralskola. Simon, vad heter den? Barn och fritid Katedralskolan. Katedralskolan, ja. Så komplicerat var det. Ja, jag hoppas att vi ses i höst också. Ni är välkomna. Mm. Hej då!